Och då är jag framme vid det som i alla fall i inspelande stund är sista delen av lektionsserien om allmänna regler om processrätt, eller allmänna grejer om processrätten. Och sen så kommer jag då gå vidare med processrätt i två specialavsnitt som handlar då om brottmål respektive tvistemål. Men lite kort, absolut inga detaljer, men lite kort om internationella frågor inom processrätten. Inom de civilprocessuella reglerna så kan man säga att det vi har pratat om hittills är ju, och det vi kommer att ha fokus på också i den här kursen, det är de nationella reglerna kring processföring. Men vi vet ju att det finns ett samhällsintresse av att låta marknaden vara större än den nationella marknaden. Vi har ju inom EU till exempel väldigt tydliga regler kring rörlighet, fri rörlighet för produkter och personer också för den sakens skull. Och då måste det finnas regler som styr den internationella processrätten. Och till exempel EU har mycket sådana regler. Det finns också civilprocessuella regler på mer global basis, om man säger så. Alltså att det finns processregler som gäller för mer än bara EU-länder. Om jag till exempel handlar av ett företag som har sin bas i Kina till exempel, då gäller ju inte EU-regler, för Kina tillhör ju inte EU. Men då finns det andra internationella regler som jag inte kommer att prata så mycket om. Faktiskt lite grann i privatjuridikkursen så nämner jag ibland lite kort om internationella processrättsliga regler, men även där faktiskt väldigt kort. Och jag ska säga att jag är inte expert på dem överhuvudtaget. Jag brukar snarare säga så här att oberoende av vad de här internationella processrättsliga reglerna säger, så ska man utgå ifrån någon form av ganska logisk och också, vad ska man säga, effektivitetstanke. Alltså för att om vi tänker oss ett internationellt tvistemål. Jag tar det där igen, att jag har köpt en produkt från ett företag som är baserat i Kina och så är jag missnöjd med det. Det är ganska logiskt tycker jag att oberoende av vad internationella processrättsliga regler säger så är det bra för mig att, nej, det är ju svårt, men det är ju ganska logiskt faktiskt att den processen borde jag driva i Kina. Det blir ju jättesvårt, jag fattar det. Men om man tänker så här, om jag driver den processen i Sverige och svensk domstol dömer och förpliktigar då ett kinesiskt företag att betala ut pengar till mig för att jag har rätt till det för att det var fel på produkten eller vad det kan vara. Det är ju inte så att svenska Kronofogdemyndigheten kommer att åka till Kina för att utkräva det här. Det vill säga, det finns ingen koppling mellan den dömande makten i Sverige och den verkställande makten i Kina. Inom EU har vi lite mer effektiva regler för hur det här ska gå till. Där är vi mer överens om exakt hur det ska göras. Och där kan det då alltså vara så att en svensk myndighet kan få hjälp av myndigheter i andra europeiska länder för att verkställa det som domstol har kommit fram till. Och det är mycket möjligt att man kan få samma hjälp med tvisten med ett kinesiskt företag. Inte vet jag. Det vet jag faktiskt inte exakt hur de reglerna ser ut. Men det finns ju alltid en risk såklart att myndighet där säger nej, det är inte vårt bord. Det där tänker vi inte driva in åt dig. Och då stannar det där. Då kommer jag ju inte åt det. Så det spelar ingen roll vad svensk domstol har sagt i frågan om de inte är behjälpliga. Dom däremot förkunnas i det land där domen också ska verkställas. Då kan jag ju på ett mycket mer effektivt sätt få hjälp av myndighet där på plats. Så. Ungefär så här brukar jag säga om internationell civil processrätt. Jag tänker att det räcker för er också, i alla fall i den här kursen.
Det finns också internationell straffprocess. Inom EU har vi samarbete vad gäller internationell straffprocess. Och det finns också på en större arena där vi har olika typer av verktyg för att till exempel i relationen med USA bekämpa organiserad brottslighet och terrorism och så vidare. Jag tror inte jag säger så himla mycket mer om det. Ja, det var lite kort om internationella frågor och detta var då lektionsserien om allmänna regler, principer och så vidare i processrätt. Tack!